kändes det att stå på scenen? Det var jätteläskigt. Ja, det var läskigt. Även fast vi ändå är vana vid att stå på scen så är det... Vi bara... Jag visste inte vad man skulle säga. Nej. Hur ofta jobbar ni med Vi funderar på att skaffa ett djur, en flamingo. Vi blev så inspirerade av grisen. Ja, så är det. Vad är bästa med ett blogg? Och allt man får alla säger så att man får lite bita i. Det är så kul när man ser att folk tycker om det. Ja. Då blir man ännu mer peppad. Vad kommer lära sig av er blogg? Vad kommer lära sig av er blogg? En hel del demokrati på ett annat sätt än vad man gjort förut. Inte bara att läsa. Och hur man ska behandla människor. Och historien bakom demokratin också för att det tänker inte folk så mycket på. Man tar demokratin väldigt mycket för givet. Vad tänker ni göra med pengarna som ni har vunnit? Vi tänker åka till London. Vi ska åka till London i trean så det blir ett stort tillskott. Alla av er har väl gått på träslöjd? Ja. Vad är det bästa med det? Jag vet inte. Har ni några bloggtips att ge? Alla som heter någon studerade på ett väldigt bra bidrag. Speciellt i gymnasieklass så såg man väldigt många som hade jobbat med det. Sen i de yngre klasserna också så var det väldigt många som verkligen hade lagt ner tid. Och det var verkligen ett stort sortiment av olika saker. Så det var... Man ska släppa betat lite och våga skriva det man vill skriva. Det är inte fel. Så glada. Plus typ 20 till. Så